Man går inte frivilligt in i en bur och blir påpucklad. Man går in i buren frivilligt för att få puckla på den andra. Jag tror att jag kan i alla fall inom några år så ligga på topp 10 i världen. Alltså. Det handlar mer bara om tiden. Låta den göra sin grej. Just nu är jag uppe i förberedelse för att göra karriärens sista match. Min enda önskan är att jag går ut från ringen. Slå han på käften, ny dokumentärserie i SVT Play.